Och vi har start om 5 minuter. 5 minuter till start. De är iväg. Vi har galopp för 9 Rasmus Karma. Galopp även för 3 Björnemyr Dennis till täten, 5 Felix Tabak. Galopp 4 Aston. Ryggledaren 1 Kajsas Ture. Här har vi andra spår nummer 2 Eldtekno. Invändigt läge 10 Captain Kuling. Så testar då nummer 2 Eldtekno för täten. Längre ut i andra spår 6 Mefaxen. Andra ytter. Diskvalificerad med 3 Björnemyr Dennis, Jorma Kontio. Diskvalificerad med 4 Aston, Katrin K. Frick. Andra ytter har nummer 7 Klocksvesprinten. 500 meter på kilometertiden 1:24. Tredje ytter 12 Alm Nagano. Följt av 11 Gullkongen. Ute bakom 10 Kapten Kuling på gång via tredje 8 Buska Blyg. 8 Buska Blyg på gång via tredje. 2 Eldtekno som leder har nu 8 Buska Blyg strax på utsidan. Ryggledaren för 5 Felix Tabak. Andra ytter 6 Mefaxen, tredje ytter 7 Klocksvesprinten, fjärde ytter för 12 Alm Nagano. Där bakom 11 Gullkongen. Som följs av 10 Kapten Kuling. 1000 meter med nummer 2 Eldtekno i täten. Varvet på 1:27. 8 Buska Blyg på utsidan. Varvet återstår i andra ytter. 6 Mefaxen, tredje ytter. 7 Klocksvetsprinten. Ryggledaren för 5 Felix Tabak. 3 på inne nummer 1 Kajsas Ture. Inga attacker kommer ner ifrån kön där vi har nummer 12 Alm Nagano och nummer 11 Gullkongen. Som följs av nummer 10 Kapten Kuling. Ut på den bortre långsidan med nummer 2 Eldtekno i täten. 8 Buska Blyg finns på utsidan. Då kommer via tredje nummer 7 Klocksvesprinten. Samtidigt har 8 Buska Blyg tagit över täten. 7 Klocksvesprinten har tagit upp jakten. Galopp för 6 Mefaxen. Med i draget tillbaka om nummer 12 Alm Nagano. 8 Buska Blyg. Här har vi nummer 7 Klocksvesprinten som andra. Vidare i tredje nummer 12 Alm Nagano. 11 Gullkongen provar också. Men det är 8 Buska Blyg som leder. 7 Klocksvesprinten i andra spår. Nummer 12 Alm Nagano kommer i tredje. Kommer här vid upploppets början. 3 hästar i stort sett i bredd längst ut. 12 Alm Nagano som har bästa farten. 8 Buska Blyg försöker att komma tillbaka. 7 Klocksvesprinten finns mellan hästar också. Nummer 8 Buska Blyg invändigt med nummer 12 Alm Nagano på utsidan. Invändigt kontra 8 Buska Blyg.
Diskvalificerad nummer 6, Smefaxen. Resultat, lopp 5, V5-2, här segrade nummer 8, Buske Blyg, och Mats E. Ljuse, 2, nummer 12, Almnagano, och 3, nummer 7, Klocksvedsprinten, ordningsföljden 8, 12 och 7. Buske Blyg är uppförd av Menhammar Studeri AB, ägs av Erberg Travstall AB med flera. Robert Berg tränar, Mats E. Ljuse körde till segern, segertiden 25 och 8. Hederspris till segrande sägare. Buska Blyg är inte blyg med att vinna travlopp. 44:e starten i karriären, 11:e segern. Och Mats Ljuse fick chansen av Robert Berg, vinner igen. Det var Berg och Ljuses vecka, ni vann väl ihop också i onsdags? Ja, precis. 100%, så är det bra. Hur kändes det in på upploppet? Almnagano hade kopplat ett klart grepp. Kände du i slagen då eller tänkte att det kan ändå gå? Ja, men jag har ju sett den en del och sett att den kanske inte haft sin bästa bit sista 100, så det var inte helt, ska man säga, förhoppningen fanns fortfarande även fast den hade kopplat klart grepp då. Du kör väldigt mycket kallblod, Buske och Blyg, och vunnit 11 lopp i livet. Vad är det som gör honom till en sån rejäl och bra häst? Nej, men han verkar ju ha rätt hjärta och lungor. Han, som idag tål du göra väldigt mycket själv då, så det är en bra egenskap. Ses vi efter lopp 9, tror du? Nej, det tror jag inte, för den är struken. Den är struken? Ja, då har vi ett avslag i alla fall, modell större. Då är du klar för idag, eller? Jag kör den i sjunde också, men det är väl kanske ingen. Då kanske vi ses sen, annars grattis till detta. Ja, tack. Segrefilering får vi av Buske Blyg och Mats E. Ljuse.